Dagens Sparpodden är årets sista och då gäller det att avsluta med buller och brak. Därför har jag med mig en börspanel. Det kommer vara åsikter, tankar, högt i tak om vad som hände förra året, det här året och så som kommer att hända nästa år. Och Med de orden ska jag presentera panelen. och Vi börjar med min gamla parhäst från EFN, Albin Kjellberg. Mm. Ja, tjena, jag heter Albin Kjellberg. Jag har annat maxer i 10 år och jag har jobbat som ekonomijournalist i 5-6 år mycket tack vare en annan av gästerna som anställde mig. <laughs> och det var väl jag då, Charlotte Schängren heter jag. Jag har hållit på med börsen som 90-talet. Ehm, just nu som IR-konsult men som ekonomijournalist och analytiker. Jag anställde inte bara Albin utan mig också med tiden. Gjorde jag gjorde mm. det. Alla kan jag fel. Och så har vi Peter Benson. Ja, det här är som ett kedjebrev. För det är väldigt kul. Jag är en av de sakerna jag är stolt över är att jag anställde Charlotte när jag jobbade på Dagens Industri. Och nu är jag chefredaktör för Affärsvärlden. Och har hållit på med den här världen sedan länge. 98 kanske? Och så här är det. Reglerna är enkla. Vi, det är ingen skolklass. Det är bara liksom att hugga på. Plocka ämnena. Och vi börjar med 2022, 2023. Katastrofår för småbolag. Det var alltså. Det har ju gått jättedåligt. Um, är det dags för revansch? Var det välförtjänt? Vad var det som hände? Ja, men det som hände var ju att allt som inte är bra för småbolag hände samtidigt. Alltså, först, helt plötsligt vill marknaden ha bolag med starka balansräkningar. Vart är de är överrepresenterade? Inte bland småbolagen. Helt plötsligt vill marknaden ha hög lönsamhet. Vart är det överrepresenterat? Inte bland småbolagen. Och Då börjar småbolagen gå dåligt. Och vad händer när småbolagen går dåligt? Jo, då säljer folk ner småbolag och folk säljer sina småbolagsfonder. Och då får du plötsligt utflöde ur småbolagsfonderna. Och det är inte alltid jättebra handel i småbolagen, så då handlas det ner. En fond mm. kan dra ur en halv miljon ur ett småbolag. Dessutom kanske handeln har tunnats ur från de glada dagarna också. Så att det blir ju liksom en, en väldigt ond spiral för småbolagen som inte har varit bra. Mm. Eh, det är också en spridningseffekt Tänker jag ganska mycket från den här onoterade världen där det är liksom vinter och eh, atomskymning. Liksom, där många inte får in pengar och går i konkurs. Och så, Då har ju avkastningskraven gått upp som, som riskpremie betraktat och sen även för att räntan har gått upp. Helt enkelt eh, Och de, de här är ju väldigt känsliga för det. Eh, så att lägre multiplar, skulle jag uttrycka det som. Men varför är det så brett? Alltså nedgången är ju bred, men det känns som Även så här favoriter, typ så här Nibe, har ju gått ja, Men inte, Är det inte här året då liksom romantiken har dött? <laughs> alltså 2022 och i år har ju romantiken dött. Alltså 2021 då trodde man ju på alla de här. Liksom. Åh, Ilja, åh, Lars Wingefors... Alltså det fanns romantik runt alla de här. Och Den har dött nu. Men den romantiken drog med sig en massa andra. Jag vill ändå backa till du säger så ändå här, Är det välförtjänt eller inte? Allting beror ju på räntorna. Men sen så sitter det en massa entreprenörer i kläm här då, mm. mellan det som var romantik och några drogs med för mycket och, och ränteläget. Och sen så är det liksom entreprenörer som ska driva sina bolag och så får de inte in pengar från börsen. Längre. Så det finns ju ganska många tragiska historier där ute alltså, som liksom det... påverkar folk på djupet rejält. Men kunde man inte hedga sig någorlunda? Okej, okay, nu är räntan på typ 0 procent. Det kanske inte vara för evigt. Vi kanske... Det är, det är, lätt, tid. Det är lätt att säga nu. Men å andra sidan så sa ju Riksbanken att ni kan förvänta er nollräntor i många år till. Men kan man, man kan väl inte följa Riksbanken? Alltså, pro ingen prognos från Riksbanken kan man väl lita på? Nej, men, nej, men, men alla är inte lika... Alla har inte en kristallkula precis som vi fyra i det här rummet. <laughs> <laughs> nej, och de kanske är upptagna med att vara entreprenörer inte upptagna med ja. att vara ränteanalytiker. Och sen är det svårt att se också. Jag hjälper många bolag inom life science-sektorn. Där var ju värderingarna otroligt uppdrivna, kan man se nu i efterhand. Men då, då skulle man ju naturligtvis ha tagit in pengar. Vissa tog in pengar och vissa gjorde inte det. Och det är ju som natt och dag idag, vem som sitter med lite kassa och vem som inte sitter med kassa. Och Får de entreprenörerna bakom så är det några som kommer att hyllas i skyarna fast de egentligen bara hade tur med tajmingen. Mm. Och får jag återkomma till mitt romantiktema? Mm. Alltså, om man, om man, under romantikens dagar då trodde man ju kanske att det fanns liksom... Det är 30 procent att det här blir värt 10 miljarder. Ja, men då är det värt 3 miljarder. Och nu tänker man att det bara är 10 procent att det blir värt 2 miljarder. Och då är det värt 2... Alltså, förstår du? Då är det ett helt annat värde. Mm. Eh, då har värdet gått ner med liksom 80 procent bara där. För att du liksom har gjort små förändringar i vad du tror om det här. Och det är det, det, det här med romantiken. Att när en entreprenör första gången eller andra gången, liksom, liksom, första gången berättar om sin fantastiska grej, då tenderar man ofta att tro på det. Om de har något bra att säga. Men när de har kört in i väggen några gånger, då... Då, då, då blir alla desillusionerade och investerarna liksom, det här har jag hört två gånger men du har ju misslyckats förra gångerna varför ska jag tro på det nu liksom så när du, så när du gör din tredje runda, då är det svårare liksom. du har lovat högt tidigare och inte levererat har du några exempel? Nej, men jag, tänker att, jag tänker att Charlotte möter sådana bland de här life science-kunderna och det behöver inte vara cyniskt att de har medvetet lovat för mycket, utan de har själva trott på det här såklart, men det är svårare än man tror att driva små utvecklingsföretag Sen en annan bransch som har varit, vare sig man är liten eller stor, fastighetsbolagen. Alltså, där har det varit mycket mm. stryk. Det förstår man kanske, alltså, ränta det påverkar. Men okej, okay, man kanske inte hade en spåkula. Men behövde man verkligen vara så aggressiv under nollräntemiljön? Ja, fråga inte oss. <laughs> jo, <gör> det ska ja. <laughs> alltså, jag göra. Jag, jag, jag var på det här, vill jag påstå, och frågade mig liksom, varför säger de här människorna att deras tillgångar är inflationssäkra? För det var ju det de sa för ett par år sedan. Ja. Nej, men inflation, det är inga problem, för att då går ju hyrorna upp. Ja, men okej. Nu har inflationen kommit, och visst har gått upp, men, men avkastningskraven har också gått upp. och Det, det slår mycket hårdare. Så att säga. Och det här är bara enkel matematik, men det bara slog man bort. Alltså, konstigt där, nog. Och investerarna det, det, ja. trodde på det. Ja. Alltså, det där kommer jag ihåg, att folk pratar om så här, inflationerna men det är bra att äga fastighetsbolag. Ilja var väl i den här stopp. podden och sa att inflation är inte är ett problem. Liksom. Ja, men det, det är ju så här, det är en sån tanke i slike like. Men räntan då? Räntan ja. är ju det. Är ju ja. Strunt i det. 10-9 procent hyreshöjning. Ja. Du kommer få typ 3-4 dubblade räntekostnader. Ja. Men nu då? Vad tänker du nu? Har liksom den sättning som har varit varit tillräcklig? Ja, men nu, en... Vi kanske kommer till det, men, men de här senaste veckorna så har det ju skett ett spännande skifte där marknaden helt plötsligt är inne på att räntorna har toppat och inflationen har toppat. Och nu ska vi snabbt ner igen till ett par procent ränta istället för fyra. Då, kanske. Och då, då handlar det bara för de här fastighetsbolagen om att överleva. Och sen så, ja, Det betyder inte att de kommer tillbaka till där de var, men, men, men eh, det blir väldigt spännande att se. Kan man säga. Ett annat problem har ju varit att de har inte kunnat höja hyrorna med inflationen. Nej. Har du ägt bostadsfastigheter har du absolut inte kunnat göra det. Och Har du ägt även kontor, Åhléns vd var ute här ganska nyligen och bara vägrade gå med på några höjningar, då ser vi upp allt. Mm. det har ju inte heller varit så att det bara varit att dra upp hyrorna exakt som inflationen. Rusta var ju den här podden, deras vd. Han sa att, Jättebra podd för Ja, tack. Han satt och sa att men de vill ju ha lägen centralt. Men han sa att hyrorna är ju liksom inte på de nivåerna de vill ha för att ha liksom centralt. Men han sa att det snart liksom, kommer verkligheten i kapp. Liksom? De, de tror de kan ta en viss hyra. Mm. Men det är inte någon som betalar, de står tomma förr eller senare. Är det som, och det kommer nog bli ännu fler tomma, det märker man ju på alla handlare just nu och alla reger som ja. är innan jul, vilket det inte ska vara. Men typ huvudstaden, mm. som så här stabilt och alltid och så vidare. Huvudstaden? Ja, precis, huvudstaden. <laughs> påverkas inte de också ändå? Alltså så här, de har ju kunder, de kommer kanske inte lämna, men de kanske säger att så här, vi kan lämna. Och får det typ för halva priset är, eller? det här. Är de skyddade? Är de defensiva också skyddade? Alltså huvudstaden är ganska speciellt för det känns som att många av dem här... Man vill väl inte ett lån som de andra? Så Nej det är, det är som kul. en lån. Så att som bolag är de ju helt liksom, isolerade från alla problem. Men det är ju, liksom, biblioteksgatan och typ Gucci är ganska speciella storheter. Eh, liksom, Gucci kanske känner att de ska vara i Stockholm och då ska de vara på biblioteksgatan alldeles oavsett om det är några kunder i butiken eller inte liksom. Alltså, så här, Gucci kan inte flytta till Farsta. Ska de vara i Sverige så ska de vara på Biblioteksgatan. Liksom. Men, men, så att huvudstaden vet jag inte om det är något... Det är, det är väldigt speciellt helt enkelt. Men däremot retail, liksom lite mer vanlig retail, där, där butikerna kan gå omkull eller flytta någon annanstans. Då, då tror jag verkligen att det kommer vara jättetufft. Och, och det, det tycker jag man hör också när man pratar med fastighetsfolk. Att de påstår att de håller uppe hyresnivåerna, men det är jättemycket såna här rabatter och de renoverar gratis och det är sex månader hyresfritt i början och det här behöver de inte rapportera till bankerna. Så då kan bankerna titta på någon rapport och se att ja, här var det höga, fina hyresnivåer. Mm. Eh, och sen så kan man fortsätta ha kvar såna här lån. Eh, så så att det sker grejer under ytan tror jag på, inom retail och även kontor för det övrigt. Ja, jag har även exempel på, på bolag som har Ja, men, brutit sina hyresavtal med sitt kontor för att ja, men, man kanske hade fem våningar. Mm. Så omförhandlar man, vi, vi behöver bara tre. Om mm. ja, ni har kontrakt på fem, ja, men, om vi kör vidare på fem, då kommer vi gå i konkurs. Vi måste ha tre. Och så har hyresvärden gått med på det för att ja, det är bättre för dem att bolaget överlever än att ja. faktiskt klämma ur de där två sista våningarna. Det låter tufft alltså, att mm. vara på fastighetssidan. Men å andra sidan, om man är opportunistisk, de som hyr, det är verkligen deras marknad. Ja, absolut. Är inte det typ såhär? Rusta kan ha ett case, att ja, de kan komma ja. in i innerstaden ja. Ja, Du kan ju förhandla ner priset på den här studion. <laughs> det är helt rätt. Det är nu du ska passling. vara hungrig, nu ska vara <laughs> nu man ska vara aggressiv. Vi kan flytta till första. Inga, <laughs> <problem. laughs> inga problem med det. Inga krav på det här. Eh, Okej, okay. sen har vi. Jag vet inte vad jag ska kalla det här fenomenet. Folk fastnar i. SBB, SAS, Embracer. Kan fortsätta liksom? Mm. Gemensam nämnare med dem, förutom att de har massa, massor av aktieägare, kanske sett till deras marknadsvärde, är att de har haft det otroligt tufft eh, kursutvecklingsmässigt. Alla på olika sätt. Är det så att när det är en crowded trade bland småsparare, att det är ett negativt omen? Nej. Nej. Det var det. <laughs> Nej, men Investor har fortfarande fler aktieägare eh, än vad eh, SBB och eh, Embrace har tillsammans. Men sett till eh, börsvärde det, då? Det kan man ju ändå hoppas. Ja, jo, men, mm. det, det, men det är fortfarande så. Eh, jo, sett till börsvärde, absolut. Jag, jag köper det. Men poängen är bara att det måste inte vara ett negativt omen. Oh, inte alltid. Det är ingen regel man kan följa att många småsparare behöver Däremot vara. Däremot så är det ju så att småspararna hjälper ju till lika mycket på uppsidan som de hjälper till senare igår. Så Det blir en starkare effekt tror jag. ju fler du har. Har du hög likviditet så kan det hända mycket fort. Och Är det inte också tyvärr så att privatsparare som jag säger, det är en heterogen skara? Så det Gänget som köper Investor kanske inte är samma gäng som laddar på med extra sas på vägen ner. <går> och att det tyvärr då är så att Vissa har en benägenhet att fånga, försöka få, fånga fallande knivar. och gå runt med blodiga händer. Medan andra, eh, lyckligtvis väldigt många, då då, köper Investor. Till exempel. Jag, jag, vad jag menar, så här, det är olika beteendemönster som jag tror att det är jag olika sparare som har. Mm. Eh, jag tror inte att Det är samma sparare som både köper Investor och SAS. Ja, men det, det kan jag hålla med om. Och, och, och sen skulle man vilja se, Vad är medianpositionen i Investor och vad är medianpositionen i SAS? Alltså Har folk köpt kanske SAS för nån lapp mm. för att det är en kul grej att vara med på? jag brukar flyga med dem. Men man kanske inte slängde in halva portföljen på samma sätt som man kanske hade gjort med Investor. Nej, däremot SAS är lite specialfall. För, men däremot SBB som de hade på listan, där var det ju många som låg tungt. Ja. Och de här Embracer och de här som var Darling. SAS har varit en darling. Och SBB tycker jag sticker ut för att Ilja var ju väldigt noga med att betona att det är fastigheter och det är dessutom fastigheter med låg risk. Mm. Jag tror att det lockade kanske till och med en lite annan målgrupp än Embracer, Sinch här risksökande. Jag tror man även fick in en del riskavärta människor mm. för att man tryckte just så hårt på att det här är lågriskfastigheter. För att tala romantik så skulle jag kalla det för en sol och <laughs> jag men alltså, Han sålde ju in det här med alla medel. Eh, och han trodde säkert på det själv. Det, det är de, de bästa... Bästa säljarna tror De på bästa säljarna. Du säger säljare, det <laughs> <laughs> En sak jag bara reagerade på var ju att Typ alla analytiker var ju jättepositiva. Det var väl någon norsk som var lite så här, satte neutral köp eh, neutral tråd på det och byttes ut och så. Alltså, har, missade alla riskerna i SBB eller var det bara för komplicerat? Eller var det helt enkelt att det var bara ränta som knäckte dem och annars hade det gått bra? Eller hur ska vi nu i efterhand? Hur ser man på SPB? Alltså jag är ingen jätteexpert på SBB, men, men min kollega Daniel har skrivit ganska mycket om det. Och min bild är att, Visst, de skruvade belåningen och, och allt det här. och, och, och har, du, har du lågavkastande fastigheter så blir du också mer känslig för ränteförändringar. Så att du kan säga så här, ja, 50 belåning det låter lågt, men har du låg så blir du mer känslig när räntan går upp. så det, är liksom, det är så att Folk missbedömde det. Men sen så tror jag också att det har uppdagats att man hade otroligt mycket såna här krångliga avtal, och det var tillägg hit och garantier dit. och att Det var liksom en härva i mycket större utsträckning än vad man kunde se från utsidan. Jag menar inte att det var något kriminellt. absolut inte. Utan mer bara att Han hade krånglat till det för sig. Han gjorde ju ändå liksom så här en affär om dagen ungefär, 2021. Och Många av de här var inte supergenomtänkta. Utan det kanske var en liksom massa konstiga villkor som, inte, som kom tillbaka och bet om i arslet sen. Men var det också inte... Typ någon, det snackades ju om att... Men han har, har varit politiker, i Batljan, så han får ju liksom lite bättre deal. Och att det är kommunerna som gått bort sig, som liksom sålt så här bra fastigheter. Ja, ja. Och så. ja, men alla, alla aktiehåsar ska ju ha en, en, ett, ett bra narrativ, och det var ett bra narrativ. Alltså, varför gör Ilja, Ilja så bra affärer? Jo, för att han har gräddfil till det här. Liksom. Och Det kanske stämde i början, men det kanske inte stämde på slutet. Jag kan inte SBB alls. Jag tycker bara att det är, det är massa kommuner som har gjort bort sig oavsett ja. om de sålde till för pengar eller inte. Men att man har sålt ut på det sättet var ju inte så bra tänkt från nej. början. För nu protesterar ju många. Där. Ja, SVB kan ju sälja till någon kinesisk firma som ska äga de här fastigheterna. Då blir man ju hyresgäst till, ja. Mm. Nej, så det är ju en katastrof. Ja, nej, det, det är en skandal. Är en men en men skandal, äh, precis. nu har vi sett lite kommuner och myndigheter och så där köpa tillbaks vissa kåkar. Så att, mm. Uh, vi får väl se. Ja, det är... Man kan bara sälja en gång. Sen är de pengarna inne och sen så är man är hyresvärd. för ett bra tag. Så att... och sen kan man flytta till ett nytt hus. Om man, är... Om man är en myndighet så kan man bygga ett nytt hus, mm. flytta dit, göra det gamla huset värdelöst och sen sälja det nya huset. <laughs> ja, det, är, det är en skim alltså. ja. Det är, en skim. Det är en affärsidé. Petter Benson, senior advisor till Svenska kommuner och landsting. <laughs> Ja, det är, Men om vi går på analytikerspåret. Vi har även typ via play, Alla var positiva mm. och Sen kommer vinstvarning och sen ska alla ändra sig efteråt. Och Hur mycket ska man värdera en analytisk rek egentligen? Ärligt, okej. Okay, ärligt. Vad, vad, vad betyder det? De kan ju bara ändra sig när det, när det vänder. Men jag tror inte man ska sätta för stor tilltro till vad de säger köp-sälj. Men, men man kan ju få en genomlysning av ett bolag som man kanske inte hade orkat göra själv. Och sen så får man väl bara lite mer själv när man har läst någon annans analys och tittat på någon annans kassaflödesmodell och sådär. Så, där. så jag tror att den har ett värde så att du får mer informationen som är lättillgänglig. Men jag var analytiker i många år och Det är utifrån och in. och Nu jobbar jag med bolag inifrån och ut. och Då fattar man ju att det aldrig ser ut som man tror från utsidan. när man kommer in så att det är ju liksom, Analytikerna de kan ju bara skrapa på ytan. Så det ska man ju vara väldigt medveten om. så att Jag ser absolut att det här med Viaplay kunde hända. för att Analytikerna har, de har ju faktiskt ingen aning. Egentligen. Men de ger dig ändå någonting som är bättre att hålla i handen än att du själv ska sitta där som ett ännu större frågetecken. Jag tycker ju ändå att det finns, nu pratar jag egen sak då från affärsvärlden. Det finns ändå möjligheter att göra ett jobb som är bättre än slumpen så att säga. Felprocenten kommer alltid vara hög men har du 55 eller 60 procent rätt då är det rätt bra liksom. Och, och via Play skrev vi grinit om i höstas, alltså förra hösten och vi satte sälj eh, tidigt på sommaren efter den här första liksom, problemen. Men sen är det ju ner 80 till, liksom. så att jag, jag tycker inte att det, det är inte omöjligt att, att hitta exempel där man faktiskt prickar rätt. Liksom. Ehm, och, ja, men Viaplay är ett bra exempel på en sån här perspektivförskjutning. Där, där har, det är flera saker som händer. som en marknad som förändras, alltså streaming är inte lika hett. Och sen så en perspektivförskjutning kring hur bra det är att ta vissa typer av risker. Ehm, och sen så börjar det dessutom du kanske har gjort felsatsningar, gjort någon deckarserie som ingen vill kolla på och den kombinationen Då blir det blodigt. Och sen så ovanpå det då, en styrelse som struntar fullständigt i aktieägarvärde och ger bort hela bolaget till mm. några utsocknes för att de inte vill bryta några och Bryta komminanter är liksom inte... Det, det har hänt förr, det kan man göra. men, men, men det är det tyckte inte via play styrelse, så de har de gett bort bolaget till, till Utsocknes. Och då tagit ifrån aktieägarna ytterligare liksom 80-90% av värdet som de egentligen borde haft kvar. Så att säga. Jag var ändå kort Viaplay i år. Och trots det hade jag aldrig kunnat tro att det skulle vara så här illa. Alltså, jag blev överraskad när första smällen kom i våras, mm. eh, över att det var så illa. Och det säger ju en del, Om jag är inne med ett negativt bias och ändå mm. inte tror att det kan vara så illa, då förstår jag också att det är svårt för analytiker att förutse att det ska vara så illa. Det är svårt, som, som Charlotte sa, att komma så djupt in. Framförallt också då om, om bolaget själva kanske vill ge såklart en bättre bild än, än hur läget är. också. Mm. Eh, och eh, ja, då, då blir det så här. så att Man får alltid ta analytiker med, med en klackspark, men de tillför ju verkligen ett värde. Där finns det ju någonting att börja ifrån när man ska göra sin egen analys. Mm. När du gick korten, var det helt ensam eller hade du någon <laughs> du bollade med? <laughs> jag hade ett bollplank. Det var jag. Det var Jag som <laughs> jag, ha... jag ska ha lite cred <laughs> också, för den gjorde vi snyggt. Men ja. båda vi trodde ju att det skulle ta lite längre tid. Och vi trodde inte det var så illa. Hög skuldsättning gillar man inte nu, och svag konsument i Sverige och Danmark. Mm. och Sen så brände de kassan ja. utan dess like. De, alltså, de brände ju en miljard i Q1, var det väl. Mm. Och det var innan liksom, vinstvarningen kom. Och då, så här, alltså, I den här takten brände de bort kassan till oktober. Och de har ju massa åtaganden med eh, rättigheter. Deras lån var ju så här floating rate notes. När räntan går upp så stiger ju finansieringskostnaderna. Så att, det är en extra smäll, en helt galet dyr satsning i USA. Mm. Alltså det bara slukar pengar. Ja. Jag är så här, ja, det kan bli bra om massa år, men det har ni inte råd alltså Och är, det, ja. är fortfarande korta Nej, nej, nej. nej, nej, nej. nej, nej. nej, nej. Efter första smällen, ja, det gick ja. ner jättemycket. Ja. Då, är så här, ja, då, är case då tyckte ja. man man var jättesmart och så stängde man den och sen har det gått ner 80% ja, ja. Procent till ja, Det var där <laughs> vi satte själv då, Så att det inte intressant. Ja. Ja. Eh, kul! Men det finansierade en resa till Indien för mig. Ah, så att, eh, jag ska inte klaga. Men, det, det var skoj att men, bränna pengarna. Men jag hoppas ju att eh, några aktieägare med lite krut i, i ryggen eh, stämmer eh, styrelsen här. Mm. För, att, för att så här får det inte gå till. Alltså, du kan inte göra en riktad eh, på det här sättet eh, från en, som en blixt från en klar himmel mer eller mindre. Mm. Men det var inte tal om att de här skulle gå i konkurs eh, eh, innan de skickade ut det här pressmeddelandet 1 december och bara sa att By the way, så nu brinner det i knutarna, så nu tänkte vi ge bort 80% av bolaget till några andra här. Men vänta, vänta. Vad är oddsen att man lyckas med att stämma? Alltså är det symboliskt eller? Tror att man Nej, men alltså, så här. Aktiebolagslagen är glasklar. Du måste behandla alla aktieägare lika. Och, och det, är liksom, det är en jättehelig regel. Så du, du kan inte bara... Eh, Hux flux trycker igenom en riktad emission där 80 av, av ägandet går till några helt andra. Så att Det här är ett väldigt bra case för att testa den här lagen. Eh, som jag ser det. De har ju blivit mycket striktare på det här med att göra ingen emissioner. Alltså, tågordningen är så här. att eh, Om de skulle rösta igenom det här på en bolagsstämma 10 på, en på årsstämman sen kan neka ansvarsfrihet. Och då tror jag det är fritt fram att stämma för eh, att man har rippat ägarna via den här riktade. Men... Eh, jag, jag är ja. ingen jurist, det här är ja. inte legal advice. <laughs> <laughs> Men om det blir en stämning, då vet ni vart det började. Det började i på med en uppmaning till ägarna. Tittare, lyssnare, åhörare, vi vann! Eller vi och vi. Nordnet Global Index 125 vann pris från privata affärer som Årets turbofond med motiveringen lite turbo gör stor nytta i den långsiktiga globalportföljen. Enkelt och billigt. Det gillar juryn. och Jag håller med dem till 100 Så Vad är det som är så bra med Nordnet Global Index 125? Att det är en global indexfond men med 1,25 i hävstång, därav namnet 125. Och Vad är bra med detta? Om man tror på att börsen går upp över tid då kan man få en extra skjuts med sin hävstång. Går börsen upp 10 det globala indexet, då får man 12,5 i avkastning minus avgifter och finansieringskostnader. Så helt enkelt ett litet skutt när man vill ha avkastning över tid. Den här fonden liknar ju AP7 Sofa– ni känner säkert igen från pensionen, men nu kan ni ha det även i ert privata sparande. Kom ihåg, historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. Dessutom, det här är med hävstång, då ska man vara extra försiktig. För att även om hävstång kan ge ett skutt upp, så kan det också ge ett skutt ner när det går sämre. Så var försiktig, kolla in fonden, finns på Nordnet. Lycka till, tillbaks till podden. Jag tänkte ta en tittarfråga. För Vi har fått tittarfrågor. Jag ska säga, oftast brukar vi få frågor. Nu har ni med så här, hoppas det här blir återkommande, kul. Och det uppskattar jag. Men det varit lite skralare med rena tittarfrågor, vilket var poängen med min tweet. Men då kör vi den här. Hur blir man rik? Varför ska vi fråga någon som är riktigt rik? <laughs> ja, du bjöd in fel panel. Kanske jag gjorde, men jag tror ni är inte de men, 10 fattigaste. Men, då ska jag säga någonting väldigt... Eh, ja, som alla kommer att vrida sig av, cringe. Där hemma. Men, men det handlar ju också ju om en inställningsfråga. För Det kommer ju alltid finnas någon som är rikare än du. Så Det handlar ju också ju om att på något sätt uppskatta det man har. Det låter ju fruktansvärt. Att det, var det var inte det, ja. det, var inte det, det var cringe, de ville ha. Men, men det är så. Det kommer ju alltid vara någon som är rikare än ja. du. Så att Du kommer ju aldrig känna dig riktigt rik om du inte på något sätt har någon slags insikt om att ja, men jag har det nog ganska bra. Men hur man blir rik? Ja, men sluta köpa saker på avbetalning som du inte behöver. Sluta köpa, handla nu, betala sen och spara minst 10 gärna mer varje månad, i aktier länge så kommer det ju bli bra. Så gör jag i och för sig. Ja. För så här, gratis, man, man kan liksom ta det på 45 dagar på en, ett kreditkort, lägger de pengarna i ett sparkonto, jo. får in en extra månad. Okej, så gör en av hundra, men de andra använder du för att konsumera saker de inte behöver. Inte jo, ha. Men, <laughs> men jag tycker det finns väldigt stark empiri i ett land som Sverige, vilket är fantastiskt och en bra sak med att bo i Sverige att de som blir rika är de som dels gör det som Albin säger men också gör någonting som är väldigt bra för, för andra. Alltså, hitta ett kundbehov som man kan tillfredsställa på ett bra sätt. Eh, eh, man kan också vara artist eller vad som helst. Man, man, man hittar någonting som, som gör andra väldigt glada. Då får man ofta pengar. och, och Behandlar man dem de på det här kloka sättet som Albin säger så kommer de inte heller försvinna utan växa till sig. Så att liksom eh, hårt arbete i, i att göra någonting som, som, som gör världen lite bättre. Det låter ju också lite cringe, då får jag <laughs> uttrycka det som Albin. Eh, men jag tror faktiskt väldigt mycket på det. Sen så är det såklart, precis som i aktieanalyser, att man ska ha tur och det är många sådana här slumpfaktorer i det hela. Men, men lyfter man blicket och kollar vilka har lyckats riktigt bra ekonomiskt, då är det ofta en röd tråd i, i, i just det där. Var inte du Charlotte som sa att du har dubbelexamen examen, en ekonomi, en juridik för att ekonomi gifta dig rik och juridik för att skilja dig rikare? Jo, det har jag sagt. Jag har sagt mycket dumma saker. Okay. Vad säger din man om det, här? Visst om det här? Han vet att det inte blir någon skilsmässa i alla fall. Nej. Det blir dyrt. <laughs> ja, eh, men eh, om man eh, tänker på det här sättet. Det är många som sparar på börsen för att eh, bli rika. Ränta på ränta, det tar ett tag, eh, månadsspara... En annan del som säger att amen, det där är bara liksom en falsk förhoppning. Man kan inte bli rik på börsen, bara. man måste göra nåt helt annorlunda. Är... Vad är din inställning? Ja, så... Tidsaspekten är ju jätteviktig. Så så till slut så blir man i det. Ja. Säg till Lennart Israelsson att det inte går. Nej, men så, precis. Gör man inte bort sig och, och lägger några decennier på det Uh, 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 och är lite halvduktig, eller åtminstone inte dålig, då kommer det gå bra. Det, liksom, det känns ganska uppenbart. Uh, det, det, man ska ha lite makro med eller åtminstone inte mot vind. Alltså, det är tråkigt om det blir så här ryska revolutionen 2, då, då, då är vi borta. Liksom. Men, men, men och sen, om man inte är så duktig, jag är ju nämligen jättedålig själv. Jag vet ju precis hur man ska göra. Det är helt enkelt. Så... Alltså att vara ödmjuk med jag Ja, ja. Jag, jag blir så, här nu, så att jag inser att jag hoppar på helt fel tåg när det gäller aktier. Och, och gillar ju de där, sol och vår. Det, det kan vara allt möjligt skräp. Ja. Så att jag lägger det mesta av mina pengar i fonder. För jag fattar att, det, men så tycker jag att det är kul att leka lite. Och det går åt helvete. Men det får du göra i en lite mindre låda. Nu är jag nyfiken Charlotte. Mm. Är det i indexfonder eller i aktivt fonder? Nej, akt alltså sådana som jag vet är duktiga. Eller som jag tycker är duktiga. Överpresterar de sitt index? Eh, ja, men det har de ju gjort hittills. Alcur-killarna alltså, Al är duktiga, och Wille Grubberg är duktig. Det finns ju liksom några stycken mm. som man gillar, som man tycker så här. Ja, men de där verkar ju smartare än vad jag är. så Det blir nog bra. <laughs> och det är inget fel på det! Det är typ ännu enklare. Min brorsa alltså, stör mig. Han har ju en ju kanonavkastning. Han månadssparar i eh, indexfonder och eh, är rätt aggressiv på det, och lite, sen lite andra fonder också. Men det här var inte så svårt att mm. <laughs> höra. Det, var... det är sjukt Ja... Men det är, då. <laughs> ja eh, Albin, mm. du vill ju snacka lite centralbanker och hur det påverkar... Eh... Exakt. Ja. Eh, för Tittarna vill ju väldigt gärna ha mer centralbankssnack. Och, och eh, sa du de det lite. ironiskt eller nej, är det? nej, nej det vill, de, de flesta vill ha rent aktiesnack. Men, men jag vill se det för att lugna folk för att eh, jag tycker Man har sett ett mönster i år att så fort börsen springer lite för fort så går Fed ut och liksom lugnar ner och säger så här, nej, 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 det är fortfarande higher for longer som gäller. Vi kan absolut inte lova någon mjuklandning och sen så går börsen dåligt ett tag och sen har den gått lite för dåligt ett tag. Så går man ut och istället försöker stötta den lite och säger ja men nästa år så kan det nog ändå bli räntesänkningar och vi tycker det ser rätt bra ut. Så jag märker att så fort börsen går lite för bra eller lite för dåligt så försöker de liksom hindren från att gå för mycket åt ett håll. Och varför säger jag det här? Jo, men jag tror att det kommer fortsätta vara så nästa år. Och Jag vill inte att folk ska bli stressade om jag vill inte att folk ska bli stressade när vi har så här rally som vi har haft nu. För att Det kommer inte få gå för långt. Det kommer inte få balla ur för långt innan Fed går ut och säger... Vet ni vad? ni det, det, det hann ju gå några timmar efter att börsen hade gått bra innan de sa nej men vi har faktiskt inte snackat räntesänkningar nästa år. Eh, så att, och jag tror samma sak om vi börjar nästa år med liksom en jättesättning och folk bara “åh vad händer med mina pengar?” Då tror jag de kommer gå ut och säga äh, men “vi ska inte inte räntesänkningar 2024”. Så att, om det går för mycket åt något håll, får inte och må inte dåligt. Jag tror liksom att har man lite is i magen så... Ska man koka det är ner så... det här rådet till att lyssna inte på centralbankirer? Ja, exakt. Ja, okay. och, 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 och bli inte stressad. Folk <här> Nej, blir så det... väldigt stressade, inklusive mig själv såklart. Mm. Jag är ju bara människa. Bli så stressad. Börsen är upp 8% på månad. Nu har tåget gått. Och jag måste mm. in med allt jag har. Nej, men ta, ta det lugnt. <här> mm. Och samma sak åt andra hållet. Mm. Men det är ändå anmärkningsvärt uh... Alltså, Räntan på några års sikt har ju gått ner... Så här, senaste månaden har räntan på 2–5 års sikt gått ner jättemycket. Eh, och det har gått jättefort. Det är nästan eh, typ en procentenhet. Eller mer till och med, kanske. Mm. Jag tror jag det här. Och här. Eh, ja, men nästan en procentenhet. Och det är jättemycket. och Det är ju nästan en signal om lågkonjunktur. Eller så är det en signal om superlåg inflation. Höxflux. Vilket då, ja, men förstår ni? Och det är ändå dramatik bakom det där. Ehm. Vad tror du? Är det inflation eller är det lågkonjunktur? Jag vet inte. Jag litar mer på de här de ränteförändringarna några år ut än på, att, på min egen förmåga att tolka någon harkling från en centralbankir. <laughs> om, om den harklingen betyder upp eller ner. eller liksom så. Men det som är prisas in nu är ju räntesänkningar. ordentliga räntesänkningar. Alltså, eh, jag tror att någon hade räknat ut här, att man räknar med att den ska ner till 2 i Sverige om 18 månader. Oj! Det är ganska snart. Men det är goda nyheter för min BRF. Ja. ja. Och den, ska ner, alltså, så att liksom, den kommer ligga på 400 punkter nu ganska, länge liksom fram till sen våren, sommaren. Och sen så kommer den börja falla superbrant. Ner. Men, men tror ni på det här? Nej, jag vet inte vad jag tror på det, men marknaden säger det här. Jag vet inte vad jag tror på, men jag tror att den svenska konsumenten kommer att må rätt dåligt ett bra tag framöver. Nu börjar man ju höra om folk som mm. verkligen får sparken på riktigt och mm. butikerna säljer inget mm. och så vidare och så vidare. Mm. Så att det där sätter sig ju överallt i folks... Säga, det du säger och de här räntegrejerna tillsammans skulle jag tolka in som lågkonjunktur. Men småbolagen har tagit stort stryk. Om man kollar First North, det är, liksom, det är en börskrasch. Och så. Mm. Det har inte kommit till storbolagen Nej. här i Stockholmsbörsen. Och det ser liksom ändå hyfsat bra ut där. Har marknaden inte prisat in risken för en lågkonjunktur i de här bolagen? De är exportkänsliga, de är konjunkturkänsliga. Många av dem är verkstad, liksom industri. Är de inte inprisade? Nej. Inte, risk, nej, inte risken för lågkonjunktur. Och jag, det där är ju alltid svårt. Jag var inte har försökt fråga folk men hur, var, hur, var, hur var tidigare kriser har varit. Och då var så här, men hur såg orderböckerna ut i Volvo? De såg Jättebra, ut tills en dag, de inte såg bra ut. längre. Så det kan ju gå väldigt fort. också. Men ni var ju med! Det går ju väldigt fort sen. När... Mm. Men finanskrisen var speciell. Alltså då hade De en negativ orderingång i Volvo. till exempel, vilket ju är liksom rätt extremt. Vet du, vad betyder det? –Det betyder att Folk, det betyder att det. Att folk cancellerar fler order än det läggs nya. Det betyder att Du, du antisäljer lastbilar om du är Volvo, <håll> vilket är ett problem. <håll> Volvo ska ju inte köpa lastbilar. Eller, ja, ni fattar. <håll> eh, de, eh, så, så, så den var extrem. och sen så dot, alltså, det var länge sen vi hade tycker jag, en så att säga, vanlig och lite djupare lågkonjunktur. Jag vad jag menar. Alltså, den här... Ja, det andra har ju varit saker. Det har ju hänt på ytan. Det var en chock. Ja. Chock, och sen så har det snabbt rättat till sig. Eller så har det varit väldigt milda nedgångar som sen rättat till sig. Uh... Alltså, jag tänkte på... Nej, ja, men För ja. att det är som, alltså, så här... På 90... När jag växte upp, då hade man ju folk vars föräldrar hade tagit livet av sig ja. 1989. Det är ju liksom det som är en alltså, riktig crash. Folk var tvungna att sälja sådana hem och folk var arbetslösa en mass och bolag gick omkull. Och liksom den typen av lågkonjunktur, riktigt så, så hemskt behöver det inte vara. Men, men en, en, om vi tänker att lågkonjunktur innebär en upplevd stor risk av arbetslös eller, eller att många är arbetslösa, då var det ju väldigt länge sedan vi hade en sån i Sverige. Och nu pratar jag ja. människor som normalt sett har ett jobb. Vi har ju tyvärr hög arbetslöshet, men av andra skäl kanske. Jag kommer ihåg att när jag jobbade på EFN en gång i tiden så hade vi en kollega som hette Jesper Norberg som alltid berättade för mig i Albin att ni har inte varit med om kriser. Ni har inte varit med om en börs. Det här är ingenting. Det här är liksom. Sen kom 2020. Det var en så här pandemi. Ja. Allt bara rasar. Sen kom det stimulanser och allt repade sig och jag bara kände så här. Var det här allt? Var det här? Men var det inte mer så här? Då? Ja. Och sen så 2022, 2023 så känner jag så här... Alltså Zoom, jag, jag märker knappt nånting. Alltså det är folk på, i gallerian för fullt. Um, är det bara att... Uh, kommer det att komma en riktig? Nej, jag vet inte, men så här, jag, jag tycker att... Så här, man kan dividera hit och dit, och det är bmh siffror och så och så. Men, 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 Arbetslöshet och risk, upplevd risk för att bli arbetslös, det är liksom en jätteviktig faktor i, om, om det ska kännas som en allvarlig lågkonjunktur eller inte. Och det andra är det här, har jag råd att bo kvar? Och den här, har jag råd att bo kvar? Den börjar ju finnas lite nu på riktigt och arbetslöshet kanske kommer. Och det talar ju för att vi skulle ha den första liksom, så att säga, vanliga lågkonjunkturen på kanske så här, shh, vad blir det, 30 år nästan. Ja. Det är helt sjukt. Ja? Återstår att se om jag och Albin kan någon gång berätta för några ynglingar bara, ni har inte varit med om krisen. Vi, vi vet vad det är att ha en bankkris. Men nu ska vi ta sant eller falskt. Jag kommer att säga påståenden och ni ska säga sant eller falskt. Och blir det något intressant så ber jag er motivera. I grund och botten kan Riksbanken bytas ut mot en AI. Den följer lite nyheter, inflationssiffror, Fed-besked, ECB. Resultatet kommer att vara ungefär som du, eller bättre. Sant eller falskt? Falskt. Nej, jag har ingen aning. Det var en väldigt speciell fråga. Falskt, skulle jag säga. Benson. Jag säger nog sant. Kanske inte vilken AI som helst. Kanske inte de här som ritar fina bilder. Utan det ska vara ja, centralbanks-AI. Ja. Men I princip så, så, så tycker jag det finns det mycket som talar för att, att centralbankirer inte bara i Sverige utan även internationellt eh, har väldigt dålig koll och är väldigt reaktiva. Och, och, och De har inte gjort ett imponerande arbete, kort sagt. Så att jag, jag... <här> Men, det är så här. Om du ber mig recensera hur bra AI så vet jag inte. Men däremot tror jag att man skulle kunna byta ut dem mot fem andra random nationalekonomer <laughs> från Borås högskola, nyutexaminerade. Och det skulle bli ungefär samma resultat. <laughs> det beror ju på hur man ser på centralbanken. Centralbanken ger ju dels en siffra. Mm. Och, och den kan ju vara lite vad som helst så att ja. säga. Ja, I olika räntelägen. Men sen är det ju det alla fokuserar på i vad som sägs om den siffran. Precis som Albin var inne på. Så det är det här förtroendet som centralbanken bygger upp i allt som de babblar om. Och det ser jag inte riktigt... Alltså, men kan inte då skulle vi ha ett annat system. Att vi har en AI som sätter siffran och den tror vi alla på. Och den får ett förtroende för att alla älskar AI. Ja. Men, men babblandet är ju inte en... Det, det, är, det är bara att vi så att säga, som samhälle har bestämt oss för att det här babblandet ja, ja, är ja, men då får vi bestämma men, oss för men att... Men liksom de ekonomiska aktörerna egentligen är det att man ska reagera på ränta. Så här, det är ju tre delar. Det är så här, räntan, jätteviktig. Mm. Och den är ju liksom på riktigt. Mm. Och sen är det om vi håller på med olika stödköp till höger och vänster. Det är också på riktigt. Och det borde de ju bara lägga av med. <laughs> eh, Nej, men sen, det hade AI gjort med en gång. Lagt av med det. Och sen det tredje är det här babblandet. Och, och det kan man då... Liksom, för det, och, och det tycker jag också att de typ borde lägga av med. Alternativt så kommer det... Då, då, marknaden är ju så pass smart att om marknaden märker att den som babblar bara låter munnen gå, ungefär som jag gör nu <laughs> då kommer ju inte marknaden att ta höjd för det. heller förstår ni? Den kommer ja, inte lyssna lyssna. I ett annat system, kanske. Det skulle ja. Ja. Då, då kommer det bli som när Trump pratar, att ingen lyssnar. riktigt <laughs> Förstår ni? Alltså, ja. liksom, det här, här bubblet är ju bara viktigt för att vi tycker att det är viktigt. Ja. Och, och Om man bytte ut den mot, mot någon random dator som bara sköt ut... Alltså, förstår ni? men du, du skulle aldrig få tillräckligt brett folkligt förtroende för en AI idag men du skulle vi... aldrig kunna övertyga min farmor om att den där AI har rätt? Nej, men Det jag tycker det är en missuppfattning av vad centralbankerna borde hålla på med. De borde hålla på med att sätta en ränta. Och din farmor eller någon av oss behöver inte ha en uppfattning om de gör ett bra jobb eller inte. För den här räntan kommer synas på vårt bolån och de kommer synas på andra ställen. Men och i den sådana fall någonstans den vägen. så skulle de kanske inte ens hålla på att ändra någon ränta. Utan då sätter vi en ränta och så det är den som gäller. Det Nej, den men som de kan gäller. ju ta in liksom inflationssiffror, sysselsättningssiffror man tar in liksom makrodata och sen så anpassar man att i djup lågkonjunktur så kan vi såklart sänka räntan och i högkonjunktur så kan vi såklart ha en högre ränta. Men, Men om hoppa... alla verkligen trodde på AI och om alla verkligen trodde på den här så skulle det ju liksom dämpa konjunkturen också. Och då skulle man inte få... alltså, tror man på en AI så tror man ju på någon sorts perfekt värld. Ja, men, där, där du inte har några svängningar heller? Nej, så långt behöver vi inte gå. Jag tycker det räcker att vi säger att de är bättre än Stefan Ingves. Och det tycker inte jag. För mig är inte det en perfekt värld. Det är bara en lite, lite bättre värld. Ja, men då så. Intressant blev det. Eh, Riksbank AI. Eh, okay. Många fondförvaltare benämns som experter, proffs, får utrymme i media. Trots underpresterande mot index över lång tid. Media är på tok för okritiska. Sant eller falskt? Blivit mer kritiska. Ja, men förr så var det ju så att vem som helst fick... Men Nu tycker jag ändå att man ser lite rutor ibland. Att ja, men Så här performade den här förvaltaren under det senaste året. Vilket man inte såg för fem år sedan kanske. Då fick alla möjliga att uttala sig. I tidningen. Och det kanske folk fortfarande får, men då står det i alla fall att ja, men han underpresterade. faktiskt <laughs> Är de för otillräckliga? Sen beror det på vad man är där för att prata om. Alltså Är man där för att prata om vilka aktier man ska köpa så är det ju väldigt intressant vad man får performance. Men är de där för att prata om varför vdn i bolag X som de råkar ha i portföljen har avgått så kanske det inte spelar alltså, samma roll. Så det beror ju på helt vilken roll man spelar, tycker jag. Jag tycker nog som Albin. Jag vet inte om det betyder sant eller falskt på frågan. Men liksom, de är ju proffs i någon mening att de Jobbar heltid med det här. De har jättebra koll på massa saker. Sen är ju inte. Sen är det ju så att drygt hälften är sämre än snittet om man säger så. Men men, men, men det är någonting annat. Um. Alltså, jag har ju reagerat på folk som jag fått höra i finansvärlden. Oh, han är så duktig. Oftare än han. Mm. Oh, han tar inte så mycket risk och så. Då jag kollar så är det så här, nästan ett till ett med något index minus mm. lite avgift liksom mm. bara krigar på med lite mm. så här. Jag bara, oh. Jag inte tusan om det här är så fantastiskt. Liksom. men, yeah. eh... ja, men det, det, det beror på vad syftet... Vad, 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 man säger att media är okritiska. Det beror lite på vad, vad den här då artikeln handlar om. Handlar den om att den här för, förvaltaren är så himla duktig och överpresterar? fast de inte gör det, det då är de alltså, det, det... Eller så, vi tar så här. Media säger... Den här personen tror Volvo, ABB, det kommer vara en revansch för dem. Liksom, det här året. Mm. Det är en stor liksom, nyhet. Liksom, så, ja, men, ja. Och så märker man att den snubben har ju gått typ som ett index, men lite sämre på grund av avgifterna. Är det berättigat att liksom, ha ett helt uppslag? Liksom. Borde det kanske tillkomma en så här, ja, men bara som ni vet, ofta brukar jag inte det här blir det speciellt bra tips? Ja, alltså, det beror lite på var, hur man skriver och för vem. Det blir här lite mediefilosofiskt. Men, men om man i affärsvärlden till exempel skriver för affärsvärldens läsare då förutsätter ju vi att de förstår att det här är inte är samma sak som att vi tycker att man ska köpa ABB och Volvo och det var det som var exemplen. Utan att det är vad den här personen säger och den pratar i egen sak och den kanske är bra eller dålig. Och det, om inte vi berättar om den saken så får man kolla upp det själv för att man ska kolla upp sina investeringar så att säga. Alltså det är inte en liksom rekommendation av fonden. Förstår vad jag menar du? Ja, men Ara menar väl att du inte ska ge airtime till en kille som... För det blir ju ändå airtime för hans fond. Då. Så kan det vara, men, men... Men sen är det svårt också att säga att den fonden kanske har gått jättedåligt i fem år. Men det betyder inte att fonden ska gå dåligt kommande fem år. Men vad ska man bedöma så då? Om du liksom? bara kan ge airtime mot de som precis har haft tre bra år så är nästan, jag tror jag nästan att det skulle vara... Ännu sämre resultat, för att mm. det som har gått bra i tre eller fyra eller fem år är inte det som måste gå bra i tre eller fyra eller fem år framöver. Så att det, det finns väl kanske en vits att ge airtime åt de som har haft tre, fyra, fem dåliga år också. Jag, jag tycker att man som mediekonsument och investerare har ett ganska stort ansvar att själv eh, värdera den information man tar till sig och göra ett aktivt val vad man ska, liksom, vad man ska läsa och inte läsa. Och, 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 jag tror att de allra, jag tror att faktiskt att de allra flesta de läser det där som lite information. Jaha, den här här. personen tycker så här, Så kanske det är något intressant resonemang som du var inne på om varför Volvo säger att de ska göra så här. Och, liksom. och, och Det kan ha ett värde. Det betyder inte att man sen bara springer iväg och helt mekaniskt köper den här fonden. och tror att det kommer att gå så himla bra. För att, inte ens om man är en AI? Inte ens om man är en AI! Det syns väl också i de här flödesstatistiken, misstänker att det är väl inte så att alla förvaltare som och pratar i media har fantastiska inflöden, utan, utan det är några få förunnat. Och ofta har ju de antingen exceptionell avkastning eller bra avkastning eller så är de exceptionellt bra kommunikatörer. Och då kanske man ska vara lite mer varnande. Och I många fall så är det, de går ju ut och kommenterar saker för en publik som är aktieintresserad och handlar mm. aktier. De kanske inte ens egentligen är fondkunder på det sättet, utan de vill bara ha uppslag till sin egen aktiehandel. Mm. Och då kommer vi till sista Sant eller falskt. Räntehöjningar från 0 till 4 procent har gått superfort och borde egentligen byta mycket hårdare i våra plånböcker. Men vi svenskar låtsas som en fasad att vi har pengar att spendera ändå. Är det så? Har vi en fasad? Sant eller falskt? <här>, lite sant. Alltså det är svårt att du säger sant eller falskt när du lägger in flera påstående. <laughs> ja, För jag tycker det första påståendet att det har gått fort. Alltså jag säger, ja, men det är sant. Det är bra att vi höjde räntan till 4%. Jättebra. Och sen den här andra med fasad vet jag inte riktigt. Nej men har det här det borde bita mycket hårdare det är, jag tror att det kommer bita hårt. Det är bara det att ja. Ja, effekterna släpar ju alltid. Så jag, jag tror att det kommer bita hårt. Och det, ja, så att det behöver inte heller det är nog inte, vad ska man säga, sant falskt. Jag tror det påståendet också är svårt att säga nåt sant eller falskt. Men däremot fasad... så här. Ja och nej också. Men Jag tror absolut att det är många som har levt över sin månadsbudget senaste året med hjälp av pengar man sparade undan eller fick över under åren 2020 och 2021. Det tror jag absolut. Mm. Det tror jag är halvvanligt. Sen tror jag inte att folk har gjort det... folk har... tror liksom inte folk har Gjort, så här, gjort en runtresa för en halv miljon med pengar man inte har. Men man kanske har skarvat i någon tusen på varje månad för att inte behöva ge upp den standarden man hade. Och det behöver inte vara katastrof. Sparade man undan 200-300 000 under de glada åren och skarvar i 2000 i månaden. Räcker det ganska länge med de pengarna. Men lite så, det tror jag. Ja. Och många, har, många har nog ett ganska luddigt begrepp av. Liksom, ha inflation upp, ränta upp, det gick upp fort, kan det gå ner fort då också? Alltså, alltså, folk har en ganska luddig bild av hur lång tid det kan ta innan räntan kommer ner och då kan man ju göra så där som du säger att man liksom eh, eh, rider ut det här bara några månader och inte låter sig påverkas. Och man tror att det här ska normaliseras på, på några månader bara. Liksom. Ja, eller på något år. Ja. Men man sparar undan 200 000 mm. ska vara i 2000 månader, det räcker ganska mm. länge. Mm. Charlotte, ser du fasader? Ser du folk som bara Hen borde ha tufft, men låtsas som att det går bra. Jag vet inte. Man vet, det är som i äktenskap, man vet aldrig hur folk har det. <laughs> ja. Så där ska vi trycka upp en t-shirt med. Tycker jag. Ja. Jag, jag tror att folk ofta vet sitt eget bästa. Alltså, och, jag, jag tror Det finns något i det du säger, men jag, tror, jag skulle inte kalla det för fasad. Utan mer det som Albin säger här, kanske, att man, man, man håller tummarna och tänker att det här går nog över på ett års sikt. Ja. Och jag tror det är mer för sin egen skull än för andras. Ja. Det inte handlar så mycket om att hålla en fasad mot andra. Jag tror det handlar om att har uppskattat att ha den här standarden. Jag är villig att skarva i mm. nån tusenlapp av mina sparpengar i månadsbudgeten varje månad för att kunna behålla den. Och Jag tror att det bara behöver göras så i ett eller två år, sen kommer det vända. Mm. Och skulle det vara så att man sitter helt på pottkanten med, med sin ekonomi då kommer det inte vara den här liksom kaffelatten och, och lilla guldkanten i vardagen. Det är inte det som kommer rädda en ändå. Om man drar in på den saken. Utan då är det det här tuffa beslutet, måste jag flytta? Mm. Och det är klart att man inte tar det på en kvartsrast. Ja. Utan det måste ju sjunka in och det måste få ta lite tid. Men borde inte, okej, okay. folk måste flytta kanske då. Ni, ja. Folk, ja, men... har gått upp och så vidare. Men ta mig tusan, fastighetspriserna i Stockholm central går ju inte ner. För nånting. Alltså, går den ner, så går den ner lite. och Sen är den, repar jo, den sig. In några månader jo, senare. Men Tittar du på framförallt stora och dyra objekt som kommer ner 5–10, i vissa fall 15 Och jag tycker mm. Man också ser att ettor och tvåor går som tåget. Jag tror det är Väldigt många som byter ner sig från treor och fyror till ettor och tvåor. I min, min förening så går... Eh, våra tvåor på all time high-nivåer. För folk de... klämmer in sin två istället för en trea? Exakt! Ja. exakt. Eh, precis. Medan de två tre vi har, de går inte så bra. Men mm. tvåorna går på all time high-nivåer. Och det är lite, jag bor i Bromma, lite utanför stan. Det är också lite billigare. De som kanske tänkte sig bo på Kungsholmen kanske då mm. tar ut i Bromma. Alltså, så att jag tycker man ser en ganska tydlig förflyttning ut mot mindre och billigare. Mm. Att suget efter boende finns kvar, men att man då tradar ner Alltså kvadratmetrar och eh, centralt. Cent cent ja. centralt är ja. lite grann. Ja. Mm. Intressant. Ja, men det... Och ena, jag är liksom kluven. Å ena sidan så nu har jag köpt en lägenhet. Så nu, bäst att det inte bara fallerar. <laughs> Å andra sidan, när jag inte hade en lägenhet, tyckte jag att systemet var helt galet. Det är liksom, man måste typ Ta sitt studielån, samla allt, bara för kontantinsatsen. Ja. Bara för att kunna köpa den och belåna sig max. Och sen så behövde man kanske hjälp från någon förälder eller två. Så, här. Ja. Eh, så det hade kunnat eh, vara kul om det var en återställning. Liksom. Men vi har ju en sjuk bostadspolitik, det har vi ju i Sverige. Och det gör ju att, att det finns ett slags latent köptryck eh, som gör att det, det är svårt för att gå ner. Liksom. Det, så är det ju. Ja. Kom på en sista, sant eller falskt? Politikerna reformerar inte bostadspolitiken för mycket för att det är alldeles för många röster som påverkas negativt om man skulle få ner bostadspriserna. Sant eller falskt? Det, ja, det är sant. Det är ja. som med alla stora politiska frågor. De har ju beröringsskräck. Så vad ska vi göra? Ska vi bara låta det här pågå? Eller hur? Eller? <laughs> Nej, men vi, det här borde göras, men... men, men det, som, jag ska säga. Problemet är att insiders, det vill säga de som sitter i, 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 inne i... i, i bra hyresrätter eller är glada för att det inte finns någon fastighetsskatt. Och sånt där. De är mycket mer vokala och också mer medvetna om konsekvenserna av förändringar. Medan de som skulle gynnas av förändringarna, de har ofta inte en susning. Och de är mycket mer abstrakta. För det är typ min 15-åriga dotter som skulle gynnas om fem år när hon ska köpa en lägenhet. Men hon har ju inte en susning. Och vad ska hon göra med den informationen? Nej. <laughs> du kan stå på barrikaderna. Jag vet. Den generationen. Ja, men, men, men det, det, liksom, det, det är ett grundproblem. vi gäller mycket i, i, liksom, i samhället. Mm. Men Hur röstar man på Peter Benson-partiet? Jag får återkomma till den <laughs> frågan. <laughs> Nej, först var det via play ska liksom stämmas ja. liksom där. och nu har vi eh, politiska reformer som vi kokat ihop i Sparpodden. Eh, det, vi börjar gå mot slutet, men eh, kort. 2024, vad önskar ni er? Ja. Och Det är ett abstrakt fråga, så att ni kan säga nåt ekonomiskt också. Att, eh, ja, men aha. Jag, jag önskar mig, om jag tänker... Jag, jag blev så först, fast i börsträsket. När man tänker börs, hoppas jag att eh, sånt som de flesta har går bra. För i år har varit ett så jäkla knäckande år för många. För att det är alltså, men det är där smörar för tittarna. Nej, men nej, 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 alltså... <laughs> det är har alltså och, och, och för mig själv. Men i år har varit ett så knäckande år för... Jag tror för alla. Alltså, eh, småsparare, proffs, fondförvaltare, allihopa. Att det man har har inte gått bra. Sen så är det några smarta som har suttit med typ NVIDIA, eller big tech eller kanske bara en amerikansk indexfond som har blivit dragna av de som nämnt. Men de flesta har ju inte suttit med nu. Det, de det har varit ett självförtroende knäckande år. Man ser index här uppe och så sitter man här bakom och bara, men vad har jag gjort för fel? Eh, och även för mitt självförtroende skull så hoppas jag att det som man har i väskan ska gå bra nästa år. Det, det hoppas jag. Det önskar jag mig verkligen. Charlotte? Ah, men så här vid jul så måste man ju önska sig fred på jorden. och sånt. Men alltså det, är ju, det har ju faktiskt varit en, en del av det som har varit dåligt för börsen i år. Just den politiska osäkerhet vi har i världen, med krig på alla möjliga ställen. Så att, alltså vänder, det. vänder det geopolitiska lite, grann. vilket jag tyvärr inte tror att det gör Men det är ju då vi också kommer få en, en liksom mer stabil grund för börsen tror jag, att stå på. Också. Mm. Peter, Albin har önskat gott för det som är populärt för bland småsparare. Eh, – Charlotta har önskat fred på jorden. Kan du bräcka detta? Jag önskar mig en ponny. Jag, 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 jag tänkte på det när jag skrev en krönika förra veckan om Melker Melke mm. att eh, En sak som vi saknar som vi skulle önska oss lite mer av det är aktiva, duktiga, långsiktiga ägare. Mm. Det tycker jag skulle vara bra och kul för börsen, och det vore bra för Sverige. Och det vore, det vore bra. vore och Det tycker jag inte är helt orimligt. För, för det, det finns jättemycket bra ägare, men, men det känns ändå som att vi ser en liten liten uttunning. Ja. Och, och, liksom, det, det men vi li har ju fått några på sistone tycker jag, som liksom inte gör som Melker som var så mycket personen personen, men som Martin Gren i Grenspecialisten. Cervantes. Mm. Alltså de har liksom lagt sina pengar i fond, mm. egna fondbolag. Mm. Nej, men Det, det finns, det finns Och men... Det behövs fler sådana. För ja. de, de investerar ju på ett helt annat sätt. Och de behöver bli större. Också, för tittar man ja. på liksom storbolagslistan så är det ganska många som har en ägarbild som känns ostimulerande. Tycker mm. jag. Mm. Så. Men Det är, det är så här klassiker. Man kollar på här Pension, pension, pension. Liksom hela vägen upp. Och det ja, någon tredje generationens ja, exakt. lallare. Liksom. Ja. <laughs> jag, menar, det, det, jag håller verkligen med. Det, det är ett jätteproblem. Alltså, mm. Hur ska man kunna driva bolag framåt när bolag är fragmenterat i massa liksom, fonder och pensionsfonder som liksom, inte kommer... De kommer aldrig sätta sig i ett styrelsemöte och ha storslagna visioner för mm. att bolaget ska vara om tio år. Utan liksom, Visionen är förvaltare det här. Don't screw up. Mm. så tar man inte ett bolag framåt. Min Albin, eh. fn har ju lagt ner. Du har ju mycket mer tid. Ja. Kan inte du ta den här rollen? Jo, eh, Ge mig jättemycket pengar. Va? <laughs> det är ett... men sen På tal om att önska sig... Jag antar att man egentligen inte ville ha... så här. Man kanske bara ville ha... Att den som frågade det ville att man skulle säga vad man materiellt önskar sig. Så jag önskar mig en kvast. Alltså Det var så random. Men vi ja. eh, började spela division 4. Ja, ah, det skulle vara en billigt för att och barn eller något liksom det kändes som att det, det blir så konstigt att man bara ska sitta just fred på jorden så här. Jag, jag är också material. Jag vill ha en curlingkost. Ah, de heller. är jättedyra. Ja, <laughs> <att> man kan inte <laughs> tro det, men de är skitdyra, Oj. kostar typ 2000 spänn styck. Oj. Eh, men jag hoppas att min kära sambo har importerat en från Kanada till mig. Det hade varit snällt. Alltså jag, jag trodde ju det var så vanligt men ah ja. nej, nej, nej nej det, det är nej men du har en som är super tek teknologisk dyna och ett tag så hade man för bra dyna så liksom sopade, du vill ha friktion på isen som den smälter det är ah, då ja, stenen ja. går snabbare så du du sopade liksom upp isen för mycket så förbjöd man de bästa dynarna men det finns fortfarande väldigt bra dyner du kan få den typ två meter längre wow. om jag än ska, ska ha diamanter Jag morfar vad vad har du jag är alltid diamanter ja. diamanter bra svar D... Ja. ja. Men gud. Strumpor. <laughs> Där har vi strumpor, och diamanter och en kvast för curling. Det var allt vi hann med i Sparpodden för det här året. Vi är såklart tillbaka nästa år. Och då hoppas jag att jag kommer lite mer solbränd för jag ska ta semester i varmare breddgrader. Men med de orden, på återseende. God jul och gott nytt år!